Närmare 2 miljoner såg premiären av Trafikmagasinet 1978-79 och populärast var förstås våra biltester. De gav ledning och gjorde det enklare att hitta i bildjungeln, och att testa bilar i tv, det var någonting helt nytt den gången. Vi ska gå vidare i vår serie biltester. Vi ska titta på mellanklassbilar, familjebilar, 9 stycken närmare bestämt. Och här har vi dagens bilar. Vi har först Citroën GS, en fransk särling som knappast någon står likgiltig inför. Antingen älskar man den eller också hatar man den. Sen kommer Fiat 131, en vardagsbil som för den saken skulle inte saknar finesser. 50 växel och inställbar ratt är ett par exempel. Ford Taunus 2000, Fords Europabil i tysk tappning. Den engelska motsvarigheten heter Cortina, men importeras inte till Sverige numera. Opel Ascona 1900, mitt i mellanbilen i Opel-programmet. Något större än Kadett, men inte ett nummer mindre än Opel Rekord. Sen har vi Peugeot 305, den senaste modellvarianten från Peugeot. Chassimässigt baserat på den tidigare 304-modellen, men med en helt ny kaross. Renault 14 är maskinellt en släkting med Volvo 343, men i övrigt en helt egen bil, inte minst vad formgivningen beträffar. Simca 1508, en modern fransk mellanbil där man tänkt om på en rad punkter. I många stycken en kopia av Volkswagen Passat. Och Volkswagen Passat, ja. Volkswagens första exempel på den nya generationen av bilar, där datatekniken allt mer tagits i anspråk vid konstruktionen. Och sen har vi Volvo 343. Volvos holländska problembarn som nu fått manuell växellåda och till stor del blivit av med en rad barnsjukdomar. Ja, konsumentgranskningen av de här 9 bilarna gjorde vi innan snön kom. Och så här säger vår testledare Christer Glänning om bilarna. Det här är mellanklassen idag. Det är den bilklass som för närvarande är mest intressant. Kostnaderna har ju gjort att allt fler har tittat på totalekonomi. Och då handlar det om att få en så billig bil som möjligt med så gott utrymme och prestanda som möjligt. Därför är det många som tar steget ner till mellanklassen. Och det här är den naturliga mellanklassen. Ett steg under den som tidigare var vanligast, det vill säga Volvo-klassen. Vad kostar då de vanligaste familjebilarna att köpa? Ja, billigast är Citroën GS för 33 900 kronor. 2000 dyrare är Renault 14. Fiat 131 och Volvo 343 kostar båda drygt 36 000 kronor. Till de dyrare i klassen hör Ford Taunus, Opel Ascona och Volkswagen Passat. På topp när det gäller priset ligger Peugeot 305. För den får man betala 40 800 kronor i standardutförande. Och allmänt gäller att många fabrikat kommer att höja sina priser under februari. Ja, anser man sig behöva en bil med utrymmen för en familj så kostar också pengar. Men vad får man egentligen för pengarna? Vi börjar med att titta på italienska Fiat 131. Nej, utrymmena är inte mycket större än hos betydligt billigare bilar. Om man undantar framsätet förstås. För där är i regel komforten och utrymmena bättre. Men där slutar också storbilskänslan. I baksätet är det fortfarande lika trångt som i mindre bilar. Men man kan märka att det är en större bil genom finesser av olika slag. Här till exempel en femte växel som sänker bränsleförbrukningen och en ratt som är ställbar för att passa olika förare och ge ökad komfort. Att tillverkarna lagt ner mer pengar än på småbilarna märks också på instrumentering och reglage. Här till exempel Ford Taunus. Franska bilar är inte kända för vettigt placerade reglage och överskådliga instrument. Men i den här klassen höjer sig Citroën GS och Peugeot 305 över mängden.
I den här storleksklassen börjar också bagagerummen göra skäl för namnet. Störst utrymme för bagage har Citroën GS med ett välplanerat och lättlastat bagagerum. Citroën GS var enda bilen som svalde hela familjebagaget på 4 stora resväskor och 3 mindre. Opel Asconas utrymme för bagage är mindre. En väska fick stanna utanför. Det gäller också Fords bidrag i den här klassen, Taunus. Minst utrymme för bagage har Volvo 343. Bara 3 av de 4 resväskorna fick plats. Ja, Volvo 343s bagageutrymme är mindre än många i klassen. Men det är vettigt planerat. Sämre är det i Peugeot 305. Där vassa kanter kan skada bagaget. Värst är dock att bagaget lätt skadar bakljuset. Det var vad som hände för oss. En väska kom emot belysningen som sprack. Hela armaturen måste bytas, något som kan bli en dyr affär. Citroën GS hade, som vi tidigare berättade, klassens största bagageutrymme. Men det sker på bekostnad av att föraren har sämre sikt bakåt. Mycket kan dölja sig bakom bilen. Först 11 meter bakom bilen ser föraren marken i Citroën GS. I Opel Ascona ser föraren marken 5 meter bakom bilen. Dålig bakåtsikt har också Simca, Volkswagen Passat och Volvo 343. Här Volvo 343 som är ett exempel på hur man missar den viktiga sikten snett bakåt. Sikten bakåt är som vi sa också viktig för att man ska kunna göra något så självklart som att fickparkera. Ett moment som också ingick i testet. Att bilarna i klassen är rätt stora fick vi bevis för när vi mätte hur stort utrymme som behövs för att vända, till exempel mellan 2 trottoarkanter. Alla bilarna behövde mellan 10 och 11 meter. Ja, Christer, hur ska man sammanfatta den här biten med sikt, utrymme och komfort? Ja, när det gäller komfort så är det ingen tvekan om att Citroën GS är den absolut bekvämaste. Och utrymmesmässigt kommer en annan fransk bil, Simca 1508, mycket högt upp på listan. Det här är lite större bilar än om vi tittat på tidigare. Det betyder större kostnader. Hur är det till exempel med bensinförbrukningen? Ja, här ska man nog räkna med att de här bilarna tar ungefär för 2 kronor bensin per mil. Det vill säga strax under 1 liter per mil. Men det är stora skillnader inom gruppen. Den billigaste, Renault 14, tar ungefär 0,75. Medan den dyraste, Fiat 131, tar över liten. Och det är alltså cirka 60 öre bara per mil. Hur är det med skatt och försäkring då? Där är det mer likheter. Den billigaste kostar 371 i skatt. Det är Renault 14 och VW Passat och den dyraste är Ford Taunus för 521 kronor. Försäkringsklassningen är ungefär densamma, men det skiljer vad det gäller vagnskadegaranti på flera bilar. Ja, större bil betyder också mera skatt som ska betalas, men det ska man inte vara ledsen för, säger du Björn. Nej, man kan ju också säga att tyngd betyder säkerhet, rent generellt. Det är en krock mellan 2 bilar, då är det den tyngsta bilen som vinner. Och sen alla säkerhetsdetaljer som tillverkarna sätter dit, de väger dem också. Och just när det gäller säkerhetsdetaljer så ska vi titta lite grann på vad det finns i den här klassen. Stötfångare har vi talat en hel del om tidigare. Det finns av mest varierande former, allting är inte guld som glimmar. Den här stötfångaren ser ut att klara en hel del, men i själva verket så är det mest bara en kuliss. Den är gjord i sånt material att den klarar inga större påkänningar. Vad som däremot är positivt med den, det är den stora breda ytan här. Det gör det att råkar en fotgängare bli påkörd, då kan han klara sig undan lindrare än om det bara var en smal remsa som sköt ut här. Här har vi en väldigt viktig säkerhetsdetalj för våra vägar, det är strålkastartvättare.
i det här fallet består av spolning med vatten med högt tryck upp och strålkastarglasen. Men man har gjort en miss i placeringen av de här. Den här viktiga grejen har man satt på stötfångarhornet, alltså längst fram på bilen. Det första som kommer att ta i om man kör emot någonstans. Det betyder att minsta lilla bagatellkrock, det gör att man inte har någon möjlighet att göra rent strålkastarna. Ja, det där var några svaga punkter. Men i den här klassen är bilarna mer påkostade än de mindre som vi tittade på tidigare. Och det gäller alltså säkerheten. Men det gäller inte alla bilar. Den här bilen hade ingen skyddande balk i dörren. Följden kan man lätt tänka sig. Och faktum är att bilisten har inte mycket skydd vid sidokrockar. Nej, det är sant. De här två dörrarna har utsatts för ungefär samma omilda behandling. Det är en gatuhörnskrock vid 30-40 km i timmen. Och som vi ser så är det kraftiga inbuktningar på båda dörrarna. Men om vi vänder på den här dörren så ser vi att på insidan har vi precis lika kraftig inbuktning. Och det betyder att den här dörren har varit på väg in i bilen en bit och sannolikt skadat passageraren. Den andra dörren däremot, om vi vänder på den, så ser vi att den här linjen är praktiskt taget lodrätt. Och att den har klarat sig så bra, det beror på att det finns en stötupptagande balk som är inbyggd i dörren. Och den har tagit huvudsaken av smällen. Men den här skyddande balken, den finns i väldigt få bilar. Ja, tyvärr. Där är biltillverkarna lite snåla. Säkerheten kostar. Och det får vi betala som bilköpare. Men hur är det då med den inre säkerheten i övrigt i den här klassen, Björn? Ja, vi vet från både svenska och amerikanska utredningar att man sitter mer skyddad i en ju större bil man åker vid en olycka. Det är helt enkelt så att man ska ha utrymme inne i bilen så att man kan röra på sig vid en olycka. Bältena tänds ut och man kastas framåt. Sitter man då väldigt nära vindruta, ratt och så vidare, då kan man slå i där. Är alla bilarna jämngoda i den här klassen eller finns det någon som höjer sig över mängden? Jag skulle vilja sätta Volvo något framför de andra. Den har en väldigt fin interiör med släta ytor utan några utstickande föremål. De andra åtta då? De är nog ganska jämförbara. En säkerhetsfaktor som också har en viss betydelse, det är hur bensintanken är placerad. Hur är det med det i den här klassen? Ja, där har vi faktiskt ett stort minus för just Volvo 343. Trots att det finns utrymme inne i bilen har man lagt tanken väldigt långt bak, praktiskt taget direkt innanför bakre stötfångaren. Men det finns också andra konstruktionsmissar som inte alls är lika farliga men ändå kan skapa förtret. Hur det till exempel ser ut under motorhuven. Åtkomligheten på Citroën GS är dålig. Åtkomligheten på en del servicepunkter är under all kritik. För till exempel tändstiften behövde ett specialverktyg och en rejäl portion tålamod för att byta. Här är Volkswagen Passat. De flesta servicepunkterna sitter bra till. Här kan man med rätta prata om tysk grundlighet. Även om man inte servar bilen själv så är det alltid bra med ett motorrum där servicepunkterna sitter bra placerade. Det kan betyda lägre verkstadskostnader. Ja, och till missar i konstruktionen hör också att bilarna rostar. Hur är det i den här klassen? Var rostar bilarna någonstans? Ja, tyvärr så är det som vanligt på de flesta bilar idag framskärmarna som är känsligast. Det är den verkliga akilleshälen. Och många av de här bilarna har just under framskärmarna plåtväck och andra utbuktningar som samlar smuts och därmed kommer rosten igång. Är det några särskilda märken som annars utmärker sig på rostsidan? Ja, när det gäller karossbyggnaden så ligger tyvärr de franska bilarna något sämre till än de övriga. Där handlar det om glesa punktsvetsar och lite slarviga skarvar och där kan rosten komma. Men de här bilarna i den här klassen har också ordentligt utbyggda serviceprogram när det gäller rostskyddsgarantier. Men just genom den dåliga konstruktionen så är det viktigt att man verkligen följer de här garantiåtagandena för annars kommer rosten. Men det finns en del positivt att säga också, nyheter som man kanske inte ser. Det är riktigt. Vi har här en liten intressant detalj. Det är ett bromsrör av koppar. Och det är två av bilarna i den här klassen som har bromsrör av koppar. Renault 14. Renault för övrigt haft kopparbromsrör sedan slutet av 50-talet. Och Peugeot 305. Det här röret kan inte rosta. Så här ser ett vanligt bromsrör ut. Och det här är inte mer än ett par år gammalt.
Det här röret kan mycket lätt brytas och knäckas och då blir man helt bromslös på bilen. En bil som det har stormat en hel del kring, det är den holländsk byggda Volvo modell 343. Bland annat så har det bildats en förening som gått till domstol för att kräva Volvo på ersättning. De 30 anser att Volvon är behäftad med en rad allvarliga fel. Vad är din kommentar till det här, Christer? Det är riktigt att Volvon hade när den kom en rad allvarliga fel eller så kallade barnsjukdomar, och det skrev jag redan på den tiden om. Och vi kritiserade starkt konstruktionen av bilen. Personligen så tror jag att det hänger ihop med att Volvo gick in och köpte DAF där man hade konstruerat den här bilen tidigare och alltså fick så att säga ett halvfabrikat som man sen själv jobbar vidare på. Och det tror jag var olyckligt. Men är det inte beklagligt här nu att här kommer konsumenten i kläm? Jo, verkligen. Här är ju någonting som typ Konsumentverket eller någon liknande organisation skulle ta tag i och säga att så här får det inte vara. Här måste någon myndighet hjälpa konsumenten helt enkelt. Svensk kvalitet, Volvo och Saab, det har ju varit synonymt det här, svensk kvalitet. Gäller det också för holländska modellen av Volvo, modell 343? Ja, som du själv sa, det är ju inte svensk bil och svensk kvalitet på en holländsk bil. Det verkar inte som det var det. Och så finns det en svensk nyhet i den här klassen också. Ja, det är en mycket intressant sån. Volvo 343 med manuell växellåda. En säkert välkommen nyhet för många. Med ganska trevliga och intressanta tekniska lösningar. Låt oss titta lite grann. Så här ser det ut under skalet sen Volvo 343 har fått manuell växellåda. Tidigare så upptogs hela det här utrymmet utav den remväxelautomatik som låg här. Nu har Volvo istället satt in samma växellåda som i 240-serien. På det viset har man fått en ny modell på ett väldigt billigt sätt. Ja, Volvo vann mycket på den lilla växellådan. Den tar liten plats mot tidigare lösning. Nu är platsen under baksätet tomt och kunde ha utnyttjats till bättre komfort. Men det har man struntat i. Det var enklare och billigare att använda den gamla lösningen med bland annat extra tunna sittdynor. Och där lämnar vi för tillfället Volvo 343 för att gå vidare i testprotokollet och se hur våra 9 bilar beter sig på vägen. Först Renault 14. Farten är 60 km i timmen och bilen kränger kraftigt. Den har svårt att klara en snabb undanmanöver och blev sämst vad gäller väghållningen. Så bland de övriga bilarna i gruppen uppförde sig Fiat 131 som vi ser här, Opel Ascona och Ford Tanus snällt i de flesta situationer. De överraskar inte föraren. Mer variationer hittar vi bland de framhjulsdrivna. Men Volkswagen Passat liksom Simca 1508 och Peugeot 305 är alla lättkörda. Citroën GS är en särling i gruppen med sitt fjädringssystem som oavsett hur mycket man lastar ändå håller bilen på exakt samma höjd över marken. Bäst väghållning hade Volvo 343. Se själva, det är inga problem. Slalomprov som vi sett här och undanmanöverprov som också ingår i vårt test används i hela Europa för att mäta en bils säkerhet i en krissituation. Ja, som ni kanske redan har märkt så är det svårt att välja bland bilarna i den här klassen. Och svårare blir det inom kort, för i vår presenteras ytterligare 3 modeller i den här storleksklassen. Det är 3 bilar som ännu inte finns att köpa i Sverige, men vi har provkört dem utomlands. Vad är det för 3 nykomlingar, Christer? Det är Audi 80 som är en mycket högstående bil tekniskt sett och klart överlägsen den nuvarande Audi 80 och även VW Passat.
Dessvärre kommer troligen nya Audi 80 att hamna i ungefär samma prisklass som Volvo 240-serien. Det vill säga klart högre än den mellanklass den egentligen tillhör. Mazda 626 kommer av allt att döma att bli en verklig konkurrent till framförallt Opel Ascona och Ford Taunus. I många stycken slår den nya japanen de båda väletablerade europeerna. Renault 18, den franska konkurrenten, heter framförallt Peugeot 305. Och det hittillsvarande intrycken av vagnen är att R18 klart slår 35-an. Mycket tyder på att den nya R18 kommer att bli en stor slager för Renault, som den senaste tiden verkligen varit behov av en storsäljare. Ja, så långt vårt minitest av de tre nya i den här gruppen. Men hur kan vi då summera intrycken kring de nio andra? Ja, vad vi har tittat på det är väghållning, prestanda, utrymme, komfort, säkerhet, kaross och servicereparationer. Och den bil som placerade sig bäst på alla områden, den anser vi vara ett vettigt köp. Ja, välja bil i mellanklassen det är svårt. Framförallt av den anledningen att de här bilarna är så jämngoda. Men en sak är helt klar, att Volvo 343 har placerat sig på toppen. Därefter ligger VW Passat ett tuppfjät under. Sen har vi en grupp som är väldigt svår att skilja och det är Opel Ascona, Peugeot 305 och Ford Taunus. Men låt oss göra en mer detaljerad summering. Volvo 343 är med manuell växellåda istället för den tidigare automaten. Hög säkerhet och god komfort, trång i baksätet, dålig höjd bak genom hög baksoffa. Mycket goda köregenskaper, men större motor är välkomnad. Bra utformat bagagerum, enkelt reparationsvänligt chassi, god karossfinish och ett medelgott andrahandsvärde. Volkswagen Passat. Mycket goda vägegenskaper och hög säkerhet, bra prestanda och hög komfort. Ganska goda utrymmen för klassen, finns i flera olika utföranden. Risk för kantrost i framskärmarna, men chassit är lättjobbat och det är gott om plats för servicearbeten. Lågt andrahandsvärde. Opel Ascona 1900. Mycket välbalanserad bil för att vara bakhjulsdriven. Hög körsäkerhet inom sitt register. Bekväm körställning, men väldigt trång i baksätet. Medelgod finish i karossen och risk för kantrost i framskärmarna. God åtkomlighet i motorrummet. Medelgott andrahandsvärde. Ford Taunus 2000. I många stycken en likvärdig vagn med Asconan, dock med bättre innerutrymmen och större karossrymd. God åtkomlighet för servicejobb. Komforten i framsätet är bra, bagageutrymmet rymligt. Risk för rost i framskärmarnas bakkanter vid en farlig förstärkningsplåt. Medelgott andrahandsvärde. Peugeot 305. En positiv nyhet från Peugeot med säkra köregenskaper och inte alls så gungig som vanligt hos franska bilar. Låg ljudnivå. Rostrisk i framskärmarna. Oklätt bagageutrymme som kan ge skador både på bagage och bil. Servicemässigt bättre än de mindre Peugeot-modellerna. Medelgott andrahandsvärde. Citroën GS. Utmärkta köregenskaper och mycket hög komfort genom den unika gasvätskefjädringen som bland annat ger automatisk markfrigång oberoende last, svag motor och sämsta prestanda. Rymligt men något svårlastat bagagerum. Krånglig konstruktion som kan ge dyr service. Lågt andrahandsvärde men också lägsta inköpspris i gruppen. Fiat 131. Tämligen robust konstruktion som kvalitetsmässigt förtjänar bättre rykte än vagnen har i Sverige. God åtkomlighet för service. Ett plus för femte växel och en inställbar ratt som varierar körställningen för olika förare. Medelgod komfort men trång i baksätet. Bra prestanda och medelgott andrahandsvärde. Renault 14. Okonventionell formgivning som ger låg bränsleförbrukning. Bekväm interiör men trång bak. Mycket mjuk fjädring som ger behaglig färd men också gungiga reaktioner vid snabba manövrar. Tämligen åtkomligt motorrum. Gott andrahandsvärde.